Det ska hjälpa en att känna sig bra så att man vill fortsätta med gymnastiken. Mm. Det är nog det viktigaste. Är du ledare inom gymnastik och vill utvecklas i din roll? Då är det här kursen för dig. Gymnastikens baskurs träning och tävling ger dig kunskap om gymnastikens grunder och vanliga övningar. Du kommer också lära dig hur du planerar en träning och anpassar den efter utövarna. Ett bra ledarskap tycker jag är att man är närvarande bland barnen och får dem att känna glädje så att de också får ett driv kanske att vilja lära sig mer. Välkommen som ledare. Du är viktig.